Metallica är världens bästa liveband har jag hört och jag vill se det bevisat. Alltså det ska bli kanon. Det ska bli så jävla fett. Ja. Verkligen. Ashäftigt. Vad är det som gör Metallica så unikt? De fick mig att börja lyssna på rock från första början. Så de har följt med sedan första början. Ja, jag vet inte. Det är för att de alltid har varit bra. Genom de har haft jätteolika perioder, olika sound, men de är fortfarande alltid bra. De är i någon form av trendsättare framförallt för thrash metal. Så de är liksom så klassiska. De har så varierad musik, världens bästa ballader, världens bästa tunggung överhuvudtaget. Så jag tror att det kommer att bli riktigt, riktigt känslomässigt jobbigt och starkt. Jag pratar med flera här som har sagt att det är det bästa livebandet som finns. Håller ni med om det? Ja, ja, absolut. Verkligen. Det funkar alltid. Det är liksom, ja, som sagt, det är någonting man måste se i livet om man är uppväxt med den här typen av musik. Liksom. Det är väl för att de låter alltid bra live, nästan bättre live tycker jag. Jag har inte varit på någon sedan 1986 när jag stod på scen på Wembley Stadium när Queen spelade. För jag var au pair åt Roger Taylor som spelade trummor i Queen. Och sen dess har inte jag varit på någon konsert, så det här ska bli ultimat. Och kolla. Kommer det slå den upplevelsen, tror du? Jag hoppas det. Det tror jag.